I huxa i det affär att läsa ena server evangelien som i har tåsa utifrån nog så ofta och ösen tog att i halti att hon ryckar väl samma vid hus som vi tar oss här. Och hon rör med mörg och mörg kvarja för halti. Och det är en server som vi läsa om man och i bäg man läser om henne i Matteus kapitel 19, Markus kapitel 5 och i Lukas kapitel 8. Och är färdig att halda med Lukas kapitel 8 och så ganska fylla som du är på i Markus kapitel 5. När Markus ser sin analys. Här har vi några sättningar att säga. Och i Lukas 8 så läser vi att att Jesus han är över han är mätt av 5000 folk och lär sig en olja på nere och tar färre så över om vattnet här som höttningar i byggfall. Höttningar i byggfall, icke göttar. Det var ett steg som nekva bojer, tutsch och ett hela faktiskt som var grundlagt av grickon av Atna Alexandrins stora och öch vi kallar för Decapolis och Decamerski tutsch tillsammans med Desi och Decimeter och Polis merski bojer som vi, det här som vi har varit politi och politiker. Så Decapolis merski tutsch bojer. Och De mötte höjtningen som ett land hade svojen. Jesus räckte ett eller annat ur en man och körde ur svojen. Och det hade gjort ju inte. Men det här gick inte som alla kan ju imynda mig att lära svojen. Det som händer är att dessa falskarna, nu han ger ett ont och här på. Han räcker ett eller annat ur en man. Och det blåser upp engine, det blir en fräste. Vi vill köra oss här till. No. Och snir ögonen med honom, han attlar sig att komma vid Jesus. Men han säger, nej, färd du och hälter du tåsa med till falskje. Men kan god du just för det? Det är större version som du ser. Och så färdar du er om matter. Och här börjar falsk sådan. Och i med de mina lärare som också heter det ratta. Och nu händer något helt annat än det som hände inne med vattnet. Nu är den stora fjölden av göten och andra folk på östene som är, inte följer Jesus som gängat någon, kanske för att få mer brej, jag vet inte. Ett bara för att sucka, ett litet tryck på honom. Att de fyllde honom. Och så nu är det och gärna boje. Och så kommer en mävor som heter Jairus. Han är inte kvar som helst. Han är synagog och stjär. Och det var inte kvar som helst. Så i sin bojnen i Galilea var han lejare för sig. Han tar också av synagogna. Det är högt starv. Och han kommer och kastar sig framför fötter Jesus. Och säger, döttar min, han säger i vers 2 i 4 kapitel 8 i Lukas. Att tog ankar döttar han säger, hon var 12 år, la och struttest. Han ber han komma in till oss här. Ta in Jesus för att stäga, sänder 17 och hälta vers 12. Tråkas nu falt sig om han. Och att vi vet av katterskull. Han kastar sig framför Jesus. Och det ständer inte om vad Jesus svarar. Inte ett år om vad Jesus svarar. Det ständer bara att ta det så förra, så fyllde följt ju vi. Så vill sjövan bråten av. Knappt. Och det ständer i vers 3 i 4. Att, och en kvinna som i 12 år har haft blåsat. Och har lärt i allt. Och i hon åttet lagt ner. Och anka hjälp kunna finna från öken. Kom att han ifra och nämn vid kladdarna fallt hans öra. Och vid det samma stäcka i blåsat henne. Och här läser vi så, och tar vi oss i skrift här, men jag läser vi det i Marskos, att hon säger vid sig själva att om ifa är bara namen vi, om det är beskladdna fallt han, så är det hjälp. Ta spurte Jesus, kvör värt här och i nämnde mig. Nu må jag lycka stäcka. Kvart hur är det här? Kvart så? Det är inte underlig söva om man inte känner till bakgrunderna. Nu, jag tycker att en kvinna har haft blåsat. Hvis jag tittar att läsa i tre Mosebok så stannar i kapitel 15 regler för Moselov som göter skulle halta fyra om kvinnor. Ta kvinnor hade då mannen sjukt. Och där skulle halta och det var rituellt överrögnare. Alltså de måste halta sig från det är en ting som du inte kunde i en vik till att säga att du inte annan måste lägga sig sätta sig som sång och inte annan måste lägga sig och det är regler för hur man låg nema vid och så vidare, men inte låg nema vid näkran under en slottare period och 18 år. Så stände vi i kapitel 15, du kan läsa det själva i 3 Mosebok, att visst hetta hällde fram
ut om ta vanliga tojina. Så ska hetta vara galtande i alla de här tojina hon hever hetta problem. Det stämmer svärst på kvitt. Ettla, kvitt på svärst, visst det är appen. Och i tredje med oss på kapitel 15. Och kapitel 15. Henta kvinnan. Huxar, hvis jeg er fra en norm ved Jesus, og vi er nærmere ved Jesus, bryter hun lån. Og vi er ved midtelen hese falskene, bryter hun lån. Hun er kommet i midtelens falskene, hun er ikke gjerre. Hun er ikke lov å være der. Hun bryter med oss lån. Hun skal kalle seg vekk. Og minst av øtlen skal hun fære og komme nærst av i folk. Det er hun ikke lov til. Det er for bøye. Og tog snøyter hans. Men hva det som fører han her til? Det stender i det stender før i Lukas kapittel 6 at Jesus grødde nek og det stender og kraft tjekk ut fra honom. Og det stender at hon har hørt om Jesus. Hon har hørt om Jesus og hon kommer här på ett. Och hon säger att jag bara får jag norska vid henne. Men det är så att det är så tydligt att det är för henne att hon gör det hemligt. Och det stämmer att hon märkte att blås, att vid det samma stäcka i blåset henne. Och hur kan du? Hon är ju, vad är det som för henne här till? Att hon gör allt vid blåset och arren. Att hon har struscht i 12 år. Och det stämmer så att det är så det stendes så vi ser i Marskos at hon har utstegget nekv av mange og lagt noen. Alt og hun åtte har hun lært i etter fire og unga hjelp har hun finnet, men held til vestene. Hun har hørt om Jesus og kom nå at han fra midt og midtelig følte og nærme i klær i hans. Hun har lært i alt som hun åtte og har vært ikke å gjøre. Hun var så desperat å slippe evighet av byrene. Og som det rørte ikke henne bare fysiskt sjukan. Men östen socialt. Hon var inte som en vanlig limer i samfällan. Kunde inte vara samma med sina familjer och på samma mat. Kunde inte. Och hon kommer och snöjer sig och blir så desperat. Inte annan hur rika. Och säger, vi ska bara få en Jesus. Och nämna Jesus som lägger mest till det. Så det är nog problem löst. Det som hon kan göra nu är att hon kan stäcka av, lät henne faktiskt färre förbi och spärkliga. Förresten. Så stämmer, och här efter är alltid Marskos är sin stortligare. Det stämmer i Marskos kapitel 5 vers 32. Men allt för allt som Jesus kände vid sig själv om kraften och gick ut från honom vände han sig av i folkhopen och säger, kvör ner mig klär i munnen. Känner du sådana här folk? Kvör ner mig med. Öttlarna gångkan är spänt och tejfära mellande till Jairus. Och Jairus är bim hjälp. Det öttrar han så här sjuk. Och nu får Jesus att visa för själv och sina gångkörer och ska vara högst lärsvarna. Kom nu, kom bara vi. Det är väl gott. Inte som hinner med vatten här som det börjar åka förresten. Det är det ordentliga. Och det var gångt och knappliga medan det gängka. Och i mynden med Jairus den där främst. Kom nu, skundar vi dock hon. Mitt med det gängka. Jesus tackar då. Vem ser vi? Kör ner med mig. Vad säger jag då? Vers 45 i Lukas 8. Då spurte Jesus, kvör var det som nämnde mig? Ta i andre vill du vara vid här. Sött och Peter och tar du vid honom var då. Men där är falskt tråkar och tråkar till dig. Och som Marskos läkare säger att och du spyrst kvör nämn vi med. Det är som allt nämn vi. En nämn vi inte. Allt mödan om vi inte. Men Jesus säger åkkur nämn vi med. Du är känd i att kraft tjeck ut från mig. Fänka då. Och kvinnan också är. Ja, är det fänka? Busted som det säger. Är det fänka? Och nu får jag få öva vid. Nu får jag få vid allt det ska vara som jag gjort. Stendert har hun sa at det ikke var dult, men skjer i fjørde, kom hun kjellevande og fatt nye for honom og sier så alt folk ikke hørte. Hvordan hun er nå med henne, og hvordan hun vet det samme var grøtt. Jesus var ikke ferdig til henne.
hon för hos så såg jag att Jesus gör. Han fär här, han stäcker. När han stäcker det öll, nu boja, så fär han henne att fortälja. Så öll fallt sin höra, vad det var hon gjorde. Då nämnde han och att hon var krött. Ta sig han vid henne, dötteren, tryggt hon över frälst till, fär fri. Det enaste fär när vi läser om överhuvud att Jesus kallar näka för dötter. Alltså kallar näka annan för dötter. Kanske har han valt det att tog att han var avvist till dötter i Jairus. Och det var, det viktiga, det var uppfattat som det viktiga. Nej, det var det inte. Men ser vi henne att dötteren, fär vi färden skulle nog komma till dötter i Jairus. Dötteren, tryggt hon och frälst och fär fri. Ta er värre här på en lövne. Ta hötet dit la Hebron sankomman hej ett ävne som var härsklein härsklein guds och ett som är nog så stortlet vid härsklein i Efesos brand kapitel 6 kurser för mig ett som ofta händer för mig till att jag minnest mynten är men jag minnest inte ordentligt att det är värde som placerar så det är ofta att jag minnest en chalm till kurs det snurr sig kurser en chalm och det snurr sig en brinjo och skäckvar men min och ett bälte ett lockrör men minnest inte ordentligt kvärt var kvärt. Är det bara det? Att det var också kvärt trick för ett lockor som inte ska det vara. Men det var kostar ordentligt kärsklär. Han säger vi henne att trick för att hon har frälst till fär och fri. Och i här så sett ni inte någon är det tre kärsklär. Trick är ett av kärsklär. Skölteren är trick. Och friaren Barte hon, låt oss hava som skäckar av foton, barte hon i evangeliens friars djur. Och frälsan i östnö, det är världsklown. Vi tackar till vi och hon som härsklar, såg sig henne, är kvinnan, där en efter. Vad gör hon? Vi ser så, kom i attlet här, men så tar jag sövna, vi är. Det vi ser ett ögon med dock nu. Hette händer här på en, och Jesus tackar av. Och han tar sig anker nämme med och inte säger näka. Nej, sen ju anker nämme med kraft checka ut från mig. Det texten att hon endast kommer hon självant. Och han bojar med en hon fortäller. Hon gröj fråga det hänt. Och han säger dötteren tryggt den och frälst till nu fär fri. Som är så huxig om hos vi är Jesus. Hos hever han ta här. Hos hever han i sig själv med allt det händer. Har du näkat när vi så uttalen att det följer det som har djupt hål in i bötsen till att nu kom nu. Han sänder bojer. Och så ständer medan han en tälla i, alltså Jesus kom en hajman från synagogostören och säger vi han dötter tog in ett dig och märka inte marsdära. Rinka så tog in när du kom. Men tar Jesus hört det han säger vi han öttast inte, tryggt bäst så ska hon vara frusk. Till han som kom till huset lövde han ånkna komma in vid sig utan Peter, Johannes och Jakob och färger och mörd jäntorna. Det gråter att här och vänna oss upp i henne men han säger, krat inte, hon är inte dig hon svär. Då lövde jag att hon, flänta att hon till det visste ju att hon var dig. Men han tog i hånden där och röpte, jänta röjste upp. Tak om anti henne attor och hon röstes upp allt för ögt och han bejde att han skulle ge henne ett. För äldre henne var offern men han bejde att hon inte kunde se att det som hände henne. Lägg det mest till vad hände det? Hette det att båda händningarna är övervåttar av tusen till henne vant. Här var en kvinna som attlade att göra det dult. Som attlade att komma till Jesus hemliga. Som attlade att det skulle vara på händamaten. Men Jesus säger nej. Han får henne att fortälla det för ötlån. Var det gott? Det går spurning, var det gott han gjort det? Och i tog i löten när han säger det var det sannolikt upplevelse sannolikt gott. Det var sannolikt gott upplevelse. Hon var rätt, hon var bänken och kom självande center. Och han nöttla fortälla det Jesus fick henne till det. Var det gott att han var? Ja, det var. Därefter en tryggt och en huvudfrälst till. Färre frie. Vad gör du till hon morgon efter? Hvordan var henne löv morgon efter? Hvordan var henne löv den efter? Huxar hon att han har nämnt nog. Nu kan jag vatten för att börja göra bort.
Hatt er så døylig vent. Han har lov var vent vi. Og hun kunne føre deg en etter. Og faktisk nemme vi til som hun var gøy. Hun kunne gjøre noe. Hun finner noe lov fra Jesus. Og ja, Iros, hva gjør det han? Han gjør det øvet. Han kom og kastet seg fremover for Jesus. Men jeg er alt så. Og kom hjelp dette min. Og så da det kommer til. Nå kommer alle denne gangen. Jesus sier nei. Han ikke slipper vi. Bare til trykker. For eldsene og Jakob, Johannes og Peter, til slipper vi. Og han forinner, hva gjør han? Størst mirakel. Til akkurat som om hun bare hever sov. Han sender et jenta røst opp, til akkurat som om hun bare vet henne, ok, kom nå opp nå, kom. Hva gjør man til man kommer opp? Man får se morgenmøt. Så han sier, ok, vakna, ok, gjør noe morgenmøt. Jeg vil ikke fortelle det for noe. Jesus gjør det ikke alltid så løs som vi tar hos. Så för jag har 1000 ömynder om hur Jesus borde gjort i mitt liv. Om att han borde brått till på. Det var bitland och bitland, gör det så lös. Gör det så lös, gör det så lös, gör det så lös. Men han gör det inte på den maten. Han gör det att han oftast också säger, hur ska det till? Det kan inte passa. Hur svär du inte mina bönor? Och så sitter jag att han. Jag sitter inte vad du gör. Jag sitter inte vad du gör. Kanske omkrat ikon också här. Som andra kvinnor. Kanske också tycker hon huxar. Sitter hon huxar. Det är gott att ången har här varit. Det är gott att ången har varit. Vad händer in här? Vad händer in här? Vad händer in här i morgon? Och min hötte. Det är gott att ången har varit om mitt stroj. Om min iva. Hur snäck för ivist. Ången har varit om hur så vanlig min trygg för er. Hur så varit om där skinterna som är strojist vid. Gott ången har varit. Just så det är sjukt på honom. Det är en söv och det är en prätikamär som heter Michael Ramsden och efter att prata sövnet. Han berättar om att en vimmärkt av honom som är ångländer, men en vimmärkt av honom har blivit en kristen, en tjeckvande och så har han färdigt hem till mamma sina. Han berättar till det. Och mamma säger vi han, säger sådana är törst. Du blir gärna vaskar. Och så säger jag så, mamma, hvis du visste hur jag var i min hjärna så är det väl öliga glädje för att han blir en vaskar. Ja. Men det är ganska omkring nog så här, gott och inte vojt. Jesus vojt, han ser in i kvann krok. Han ser in i kvart myska hjörn i tunn hjärsta och i tunn hjöjla. Och då nämner vi han och han säger, tryggt du nu frälste, färgfri. Hur spelar det till? Vi såg ett drama här på ett. Vi såg ett drama om att tingen som bor. Vad är förut här tingen? Det minner mig om sövna, eller myndena som en gammal pratikmör, en av Freja, Kennedy. Han rönt jag gröja från evangelien och så säger han gamla pratikmär så säger han att det är akkurat som vi ser två färs en bok så två färs att du är fatt så färs du en bok som är tom och såg så kvar jag för till sin kvar jag för till skoft kvar jag för till skoiva out så är det maskering för det här. Vill skriva upp. Och så först då när man ska ringa trätt. Så kör jag för som jag ska ringa trätt. Och så tog jag en gånger. Mår och mår skriva. Och jag hade börjat. Och blev mår och mår. Och så här. Så kvar ska gå i man. Och inte man ska tjocka sen dröja. Och det är så mår och mår och mår och mår. Vill skriva. Och i kvar efter. Kämmer kvar jag för. Åh. Jag vill tjocka det här. Jag vill inte minnas det där. Men mår hon fyttlas upp. Och kvar ska gå i man som börjar känns unkärd. Så säger som prätikamären. Han säger att. Och ösning Jesus tar han var fötter. För han ösning en bok. Livet John Gonker. Sjöntra en tjuj. En röjn. Andra marskering. Och vad är det som händer i krossen? Det är större krossen. Det är god. Teka bötsna till Jesus. Han djävut här. Djävut här. Så teka han till en bok. Lägger han av Jesus. Så tänker han refsa till en synd. Och till en synd färsen upp på barna. Dom. Alla vi injökt nu. Utan att näka vi lätt i ett till en synd vi är dömt. Vad har du nu? Man tänker emot dig. Tänker emot dig. Ja, jag är bara finns någon med Jesus. Och nämner Jesus. Och Jesus säger ösning vid dig. Han säger hick. Särskilt av bötsna. Det är mitt liv. Jag har rönsat dig. Färre frie. När tryggtun hur frälst till färre fri. Och hux ju om det här morgon.
Jeg har gjort det mennkene at jeg har tidlig avgjører. Jeg har sett en sånn morgen typisk av å være repta, tidlig en sånn avgjører. Nå er det mitt liv annerledes. Og så mann av morgen, så er det ikke annerledes, så er det akkurat lik. Og mann av morgenen, morgenerne, og jeg kjøkken og vikene, og det ene som kommer, tar jeg til ærstighetene i myskostøvene, og tar jeg til kikser, og Satan forteller til her, hikk, hikk til en bok, hikk, det dør ikke, nytter han ikke, og hikk oss forferdelig blod hvis anker finner til Hikk så i bøkene. Og minst til at Jesus har rønt seg til, og han sier vi til øsene, trykker du noe frelst til, færre fri. Han da kvinnen kunne møte opp til sin familie dagen etter. Hun sier jo, Jesus har rønt seg med. Og han fikk henne fortelle det for øtlån, og da i visst ikke hun gjør det til øsene dagen etter. Og da gleder jeg meg til at vi får gjøre det nye mål. Øsene. Jeg forteller til henne at det passer. Og det øsene er galtende for deg. Og det øsene kunne nemme vi han over det rønt. Og ikke bedre på hans kjetene rundt om holdsen. Skal du enda av bønn? Nei, Kristian skal. Så sier jeg takk for. Amen.